Ett, två, tre! Idag kommer de att få jobba lite patrullingripanden. Bra, lägg dig ner! Lägg dig ner! De kommer att få öva på benlås. Ja, det känns ju. Jag kommer inte loss här. Vi ska lägga ner vår gripne och föra in den i cellen. Har du kontrollen? Ja, det är bröllopsnaglarna de ryker nästa vecka, men var försiktig med. Snälla, du, det är skiten. Klasskompisarna är en sjukt bra stöttning. Tre! Har man motgångar så peppar de alltid. Känner mig lämn. Det är Filip. Det finns förbättringsmöjligheter, absolut. Men det är bra att känna på det första gången.